föreningsliv i Sverige. I Sverige finns det många föreningar för olika fritidsintressen. Det finns både sportaktiviteter och andra aktiviteter som till exempel teater, språk och kultur. Det finns många ungdomsföreningar i Sverige, både större och mindre. Om man vill vara med i en förening eller om man vill att barnen ska vara med i en förening så måste man betala en avgift. En sportförening har väldigt många ledare för de olika sporterna. Alla ungdomsledare jobbar ideellt, vilket betyder att de inte får någon lön för arbetet de gör med barnen. De gör det för att de tycker att det är kul och för att barnen ska kunna göra det som de tycker om. Föräldrarna har ett stort ansvar i en sportförening. De måste skjutsa barnen till träningar och matcher och när de ska åka till olika tävlingar och kupper. För att få in pengar till laget hjälper föräldrarna barnen att sälja kaffe och bullar när barnen spelar matcher och de säljer också olika saker som till exempel kläder, kryddor, plastpåsar och lotter. Det krävs mycket arbete för att få in pengar till lagen och alla föräldrar måste hjälpa till. Pengarna behövs för att betala avgifter till olika kupper och för att köpa matchkläder till barnen. På det här sättet kan Sveriges föreningar, kanske främst sportföreningar, leva vidare och hjälpa barnen att leva ett aktivt liv med mycket kamratskap, rörelse och glädje. Jag hoppas att just du och dina barn går med i en förening. För i en förening så får man uppleva mycket kamratskap och mycket glädje, både barn och föräldrar.